Jag måste ta på volymen på det här. Hur låter danska Kalle Anka? Exakt. Tænd for fjernsynet. Arsines udsendelse begynder. He left the falcon bound. I would say delete that. If I was your advisor, I would say delete that. He left the fucking bind! Skoja bara, jag snackar danska. Och nu ställer vi om till vår berömde medarbetare Anders Signe, som rapporterar direkt. Anders Signe, du är på. Många tack, Robert. Faktiskt befinner jag mig i den onde trollmann Merlox. Hur säger man helvetet på danska? Helvete! Jag befinner mig i helvete!